sista föreläsningen höll jag på att säga, men kanske inte riktigt, men i alla fall innan det är dags för examinationsuppgift 2. Och det vi ska kika på lite här idag, ingen PowerPoint eller presentation överhuvudtaget eller någonting sånt. Jag ska bara diskutera ut lite saker utifrån lite kod som jag har snickrat ihop här. Vi har en bil och så ska vi se lite saker runt omkring den här bilen, hur vi har modellerat den. Och det vi kommer ramla in på här, det är väl det som är av misstag, höll jag på att säga från min sida, ägnade allt för mycket åt i den grundläggande programmeringskursen, nämligen privacy leak. Här har det verkligen sin roll liksom, att diskutera det med privacy leak, så det ska vi ta och göra med hjälp av det här lilla kodexemplet. Så kommer vi ramla in på någonting som man brukar benämna deep copy, vad det nu innebär. Och sen så någonting som du definitivt behöver inför den andra examinationsuppgiften, men som ni kanske har listat ut. Men det handlar alltså om associationer. Eller kanske composition eller vad man nu väljer att kalla saker och ting. Och det här exemplet som vi ska ta och tjata om lite här idag, det finns utlagt på kursens repo, så det heter det Example Consoling Association. Så här har ni all källkod. Så det behöver ni inte sitta och fundera över egentligen. Ja, vad är det för någonting vi har? I princip det som jag har här nu, det är bara en enda klass. Sen såklart så ska vi köra den här applikationen, och min vana trogen så har jag skapat en application-objekt som bara innehåller en metod som heter run, och sen så vad är det för någonting som sker här, och instansierar ett objekt av typen car här. Och sen så kör vi väl den här bilen lite grann, va? Och då är den här klassen utformad på det här viset att man vill ha ju så här långt som möjligt separation of concerns. Så saker och ting som har med klassen car att göra. Här återfinns det inga console write line överhuvudtaget. För skulle jag ha stoppat in massa console write line i den här klassen, då hade bara den här klassen fungerat i en konsolapplikation. Ponera nu att jag vill köra den här bilen i form av en webbapplikation istället. Då funkar det inte så bra med console write line, va? Så av den anledningen så finns det här en körjournal. Och det är den här körjournalen så här som uppdateras när man säger till bilen att den ska starta, den ska stanna, den ska bromsa, den ska accelerera. Eller att den ska ta och köra en viss riktning. Va? Så istället för att ekas ut direkt till skärmen via en console write line sats, så skrivs det här till loggen då. Och loggen, det är helt enkelt bara en samling här av typen list, och sen så är det bara strängar som finns i den här listan, ingenting annat. Så när man startar bilen här då, så läggs det in i loggen här att den här bilen som har ett namn, ett smeknamn, startar. Det är det som hamnar i loggen, va? Och sen så likadant när man stoppar, så okej, okay, då skrivs det i loggen. Och sen så kan man ju sakta in då, bromsa lite grann, och den bromsar 5 km i timmen varje gång man bromsar, ända tills den står still, för då går det ju inte att stanna bilen mer, va? Och när den accelererar så okej, okay, då accelererar den då med 5 km i timmen, och det läggs ju in i loggen här att den ökar med 5 km i timmen. Och så har jag skrivit det här så kort som jag bara kan, va? Jag skulle kunna dela upp det här på flera satser, men nu har jag fått in det på en enda sats här. Att hastigheten ska öka med 5 km i timmen, och så in med det här i loggen dessutom. Inga konstigheter så långt, hoppas jag. Det här är alltså, och den här loggen såklart, den är ju privat. Det ska ju liksom inte någon annan kunna gå in och pilla i, va? Så därför så har vi den här som en privat medlem i klassen. Och jag instansierar den här objektet här i samband med att det skapas ett bilobjekt, och skapas körjournalen till bilobjektet också. Sen dessutom så har jag valt att sätta den här till read-only, och det här innebär helt enkelt att
jag kan inte ge den här bilen en ny körjournal. Jag menar, så ska det väl vara. Vi har ju en körjournal kopplad till en bil. Vi får ju inte ta den gamla körjournalen och slänga bort den och liksom påbörja en ny då. För att fejka liksom att den här bilen minsann har inte gått någonting. Så därför är den read-only och därför kan jag inte tilldela den här underscore drivers log ett nytt värde. Utan en gång för alla i samband med att objektet skapas här, att ett car-objekt skapas, då kan man tilldela underscore drivers log ett värde. Men hur kan jag då få reda på vad det är för någonting som har hänt i loggen då? Ja, då finns det ju en liten egenskap här. Som heter last log entry, alltså, eller om det kanske borde stå latest där, men last log entry hur som helst. Det är den senaste som finns i körjournalen. Så där kan jag alltid få ut den. Och det får jag ut med hjälp av en metod som heter last or default. Och det här innebär helt enkelt att om det nu är som så att vår körjournal är tom och vi frågar efter den senaste entryn, vad ska då returneras? Ja, här när man designar det så kan man göra lite olika val såklart. Man kan välja att kanske att det blir invalid operation, så när man kastar ett undantag. Ett invalid operation exception. Eller som i det här fallet där så väljer jag då att den ska returnera standardvärdet som drivers log har. Och eftersom drivers log innehåller stringobjekt eller referenser till strängar så kommer den att ta defaultvärdet som gäller för en string. Och det är null. Så med andra ord, finns det ingenting i körjournalen, den är tom, så kommer den här egenskapen last log entry att returnera null. Applikationen kraschar inte, utan null är det som returneras helt enkelt. Och sen så har vi då här i klassen också en egenskap, getSet, där du kan namnge en bil. Och det ska du kunna namnge den här bilen hur som helst egentligen, och när som helst. Och därför så är det bara en autoimplementerad egenskap med en getOnSet rakt upp och ner. En annan intressant sak med bilar kanske, det är väl kanske vilken hastighet de framför sig. Så jag ska kunna fråga den här bilen när som helst, hur fort går du, vilken hastighet har du? Och då, därför så har vi den här egenskapen speed då, som är av typen unsigned int, det är det som uint står för. Jag menar, en bil kan inte ha negativ hastighet, säger vi. Den ska ha en hastighet från 0 till, ja, vad det nu är för någonting. Och har vi en unsigned int så är det 0 till 4 miljarder, lite drygt. Så det ska väl räcka. Som ni ser så står det då get och sen står det private set. Och det här innebär helt enkelt att det här är någonting som man kallar en read-only-egenskap. Det vill säga jag kan bara läsa av värdet. Jag kan inte sätta värdet till någonting, va? Utan det är en privat angelägenhet för klassen. Därav private set. Det enda sättet som vi kan ändra hastigheten på det är att anropa den publika metoden accelerate eller respektive break. Va? För de påverkar ju hastigheten här. Så den minskar den med 5 km i timmen respektive ökar den med 5 km i timmen. Va? Men den är privat så det här kan jag bara då göra alltså inom klassen, inte utanför klassen. Längst ner här så hittar vi att ha överskuggat toString då som är definierad i klassen object som den här klassen car i sin tur är ifrån. Det står ju inte här att den är från object, men det gör den implicit alltså automatiskt om jag inte specificerar någonting här. Så ärver den därifrån och bland annat så ärver den metoden toString. Och överskuggar jag inte den här, gör override på den, då kommer de bara skriva ut klassens namn, vilket namespace objektet tillhör och vilken klass objektet är av. Men här väljer jag att överskugga den här och sen så ska den då ta och skriva ut då namnet på bilen och vilken hastighet bilen har. Det är så som väljer liksom att få en textbeskrivning av det här objektet. Och sen så har vi en metod kvar som heter go då. Så ska vi då köra bilen i en viss riktning. Och då har vi en liten halvspännande sak här som heter direction. Vad är det för någonting då? Jo, det är ett värde som jag kan skicka in till den här metoden go som då kan tala om lite olika saker. För det här är någonting som kallas då en uppräkningsbar typ.
Och i princip så kan vi säga här att jag har samlat ihop de olika värdena som man kan använda sig av för att påverka vilken riktning bilen ska gå i. Och sen har jag namngivit de här värdena på ett sätt som jag då kallar då direction, som jag klumpat ihop den. Sen så har vi då go straight ahead, turn left, turn right och make U-turn. Och de facto är ju här nu då att go straight ahead, turn left, turn right och make turn. De har alltså heltalsvärden. Men här behöver, istället för att jag skriver värdet 1, 2, 3, 4 eller 0, 1, 2, 3 eller 30, 40, 80, 90 eller vad det nu kan vara för några värden som jag vill ge dem här, så kan jag då ta och skriva de här orden istället då. Vilket gör det väldigt mycket enklare för mig när jag kodar. Och framför allt där så får jag ju även en kontroll i samband med att koden kompileras. Så att det bara är de här fyra värdena som jag jobbar med. Annars är det väldigt lätt hänt kanske då att man kanske skriver in ett värde som inte finns. Jag menar värdet 6 eller 7 eller 8 eller vad det nu kan vara för någonting. En konstant värde, en litteral. Men här kan vi då få hjälp av kompilatorn, så att det här är bara de fyra möjliga värdena som vi kan använda oss av när vi skickar in, anropar den här metoden go. För här måste jag skicka in något av de här fyra värdena som är definierade i den här uppräkningsbara typen. Det finns faktiskt motsvarigheter i i JavaScript här också. Man kan köra med lite object freeze och sådana här grejer. För att åstadkomma det här. Men implementationen av den här metoden då, så switchar den helt enkelt bara på direction här. Och är det som så att vi har då go straight ahead, så skrivs det in i loggboken att bilen kör rakt fram. Eller att den svänger vänster, eller att den svänger höger, eller att den gör en U-sväng. Är det som så att man stoppar in fler saker här i direction, vad det nu skulle kunna vara här. Ytterligare någon köranvisning på något sätt. Och man skulle skicka den här nya köranvisningen hit till Go. Men vi har valt att inte ta hand om det här liksom, köranvisningen här. Då hamnar vi ner på default längst ner här. Och där kastas det då ett argument exception och innebär en unsupported direction. Men vi ska väl inte råka ut för det, för vi ska ju inte ha mer än de här fyra. Men det kan vara smart kanske att lösa det hur som helst på det här sättet. Om inte annat så får ni alltså användningen av en switch-sats också. Om inte annat här. Men det är så som den här klassen fungerar hur som helst. Och program som sagt, skapa ett nytt applikationsobjekt, kör run på det där. Och i applikationsobjektet så skapar vi ett nytt car-objekt här på rad 9. Jag använder om objektinitierare här kallas det. Så jag har inte några parenteser efter klassnamnet, utan det är klammerparenteser där jag kan lägga in då och tala om exakt vilken egenskap som ska ha vilket värde. I det här fallet är det pet name då, så får det väl bli McQueen då. Som vill vara en av huvudkaraktärerna i bilar. Eller cars. Eller ja, vilket språk man nu tittar på. Det var väl svenska versionen jag kikade på när tjejerna tyckte det var riktigt spännande. De är ju 18 och 16 år, så det är inte så roligt att se på en sån film längre. Jag tycker det är kul i alla fall. Ja. McQueen i alla fall för att få ställa upp här. Så det här innebär egentligen alltså att jag behöver ju inte alltså skriva någon specifik konstruktor i den här klassen. Som tar alltså smeknamnet på bilen, utan här finns det ingen konstruktor alls, va? Men det är som så att en klass källkoden inte innehåller någon konstruktor, så kommer ju kompilatorn att lägga till en default-konstruktor. Och det är just den som används faktiskt i samband med att jag instanserar det här objektet här. För då används default-konstruktorn och därefter så plockar den ut egenskapen pet name och tilldelar den här. Och det här är, jag kommer inte ihåg vilken version av C-sharp det var som man började kunna skriva på det här viset, men det här är helt enkelt bara ett kort sätt att skriva istället för att skriva car. Därför var man alltid tvungen att göra första versionerna av C-sharp, men sen så kom ju objektinitieraren och istället för att skriva den där raddan så kunde man uttrycka på ett lite kortare sätt. Men det kräver ju här att car har en default-konstruktor såklart.
Så när vi väl har vår bil så är det dags att ut och åka lite med den, va? Och det enda som jag gör här är, det är ju egentligen att presentera då, vad det är för någonting som händer. Namnet på bilen. Och sen ska jag ha ett streck då med 40 stycken likhetstecken. Då kan jag instansera ett nytt stringobjekt. Och tala om vilket tecken det ska vara och hur många tecken det ska vara. Så blir det 40 stycken. Sen så startar vi bilen och sen så hämtar vi ut den senaste ändringen i körjournalen. Va? Vi accelererar bilen och sen så svänger den, eller rättare sagt så kör den rakt fram. Och sen så accelererar den ytterligare, sen så svänger den vänster och sen så kör den rakt fram och sen så bromsar den och ja, så lägger vi väl in det sista där, va? Så när vi kör den här, så det enda som vi får ut här nu då, det är ju namnet på bilen, det där strecket med 40 stycken likhetstecken. Och sen så innehållet då i vår körjournal. Där vi hämtar ut det sista hela tiden då, efter att vi har lagt till någonting. Så McQueen starts, accelerates, goes straight ahead, accelerates, turns left, goes straight ahead, slows down and stops. That's it. Så, en liten presentation vad det är ute efter förutsättningarna som gäller. Här ser jag ju bara de publika medlemmarna i klassen CAR, va? Som jag har tillgång till. Och det är pet name, det är last log entry och det är speed. Och sen så finns det ett gäng metoder här också som accelerate, brake, go, start, stop och to string såklart. Men efter att jag har kört bilen så kanske det är så att jag, då vill jag ju ha tillgång, komma åt den här körjournalen. Hur ska jag kunna fixa en sån sak då? Den är ju privat här, va? Ett enkelt sätt att fixa det här, det är ju att göra den här publik. För då får jag ju tillgång till den. Då kan jag ju skriva car.underscore-driverslog och sen har jag tillgång till hela loggboken här. Eller hur? Men är det bra att göra så här då? Det är väl inte så bra kanske, för då kan vi liksom stoppa in vad skit som helst i vår körjournal, va? Eller hur? Så det är inte smart att göra det här fältet publikt på något sätt. Alltså. Det ska ju vara privat. Och vad har man då, vad har vi då lärt oss då? Jo, men då kan vi ju kapsla in det här fältet i en egenskap såklart. Ja, då gör vi väl det då. Public. Och sen ska det alltid vara precis av samma typ som fältet man kapslar in. Så list string måste det ju vara. Och sen brukar man alltid namnge den på samma sätt då som fältet som man kapslar in. Va? Och sen om vi ska skriva den här långa varianten så kan vi skriva det på det här viset. Och sen så returnerar vi väl en referens till drivers log här. Bra, va? Vi har ju vårt fält privat här och sen så returnerar vi en referens här istället då i vår egenskap. Så det är väl jättebra då. Då behöver jag inte använda mig av det privata fältet. Jag kan inte använda mig av det privata fältet.
Däremot får jag väl använda mig av egenskapen istället. Men vilken drivers logobjekt är det nu som kommer att påverkas då? Om vi tittar på det här nu så har vi ju faktiskt här ett car. Ja, vi ska kanske rita det på som jag brukar göra. Vi har ett car-objekt. Och sen så har vi ju en referens till det här car-objektet som heter car i application. Vad är metoden som heter run, va? Och det här car-objektet i sin tur refererar ju till ett listobjekt då, drivers log. Det är så det ser ut ungefär, va? Och den här drivers log, den innehåller ju ett gäng entries för de här stängarna som finns i vår körjournal, va? Och det som händer här nu då, i och med den här satsen som vi har skrivit här i car, när vi skriver så här. Det är bara att vi får ju in ytterligare en referens till det här objektet. Så det är samma objekt som vi kommer påverka. Så när vi exekverar den här satsen då, som finns på rad 13, då you've been hacked här, så är det precis det som läggs in här. You've been hacked. Det är exakt samma objekt som vår privata medlem refererar till. Vi har en privacy leak, kallas det här. Eftersom hela den här delen, det här, det vill vi att det ska vara privat, va? Det ska vara en inre angelägenhet för klassen car. Men returnerar vi en sträng rakt in till ett objekt som vi har en privat referens till, vilket vi gör här på rad 14, då läcker vi ut det här objektet. Så kallad privacy leak alltså. Så hur åtgärdar man det här då? Ja, vi kan ju inte ha ett och samma objekt som vi returnerar den här referensen till, utan vi får ju se till att skapa en kopia kanske på det här listobjektet, och sen är det referensen till kopian som vi returnerar istället, va? Då läcker vi ju inte det här. Det är det vanligaste sätt som man gör det här på, men i och med att det här nu är ett listobjekt här med strängar i, så kan man göra det lite enklare för sig just i det här specifika fallet. Här finns något som heter as read only, men då får jag ta och ändra returtypen här också så att den här blir I read only list. Det som händer här nu med att jag gör på det här viset istället, det är ju att då finns, har man inte tillgång till add längre. Eftersom interfacet här, I read only listen, innehåller funktionalitet exakt på samma sätt som listobjektet eller listklassen, men den finns inte några metoder, egenskaper eller vad det nu kan finnas för medlemmar i klassen list som tillåter att man modifierar objektet. Så det här interfacet I read only list, den innehåller liksom inte add, remove och liknande. Så jag kan inte på något sätt förändra det här listobjektet som jag får tillbaka här. Så det här är inte möjligt att göra längre.
Vi har inte längre någon privacy leak. Eftersom vår klasskar här returnerar via egenskapen drivers log en read-only version av vår lista, vår körjournal. Vi har, som vi inte alltså kan påverka på något sätt. Sen kan vi korta ner och använda något som kallas en expression buddy istället. För att få lite mindre kod, men där har vi lösningen på vårt privacy leak-problem. Men oftast är det så här att man är tvungen då att skapa en kopia av objektet. Det är inte alltid den här möjligheten erbjuds, men i det här fallet så erbjuds det. Och det här medför att då kan man ju liksom modifiera koden som vi har här i vårt lilla exempel. Så att vi inte behöver ha massa utskrifter med när vi kör bilen. För jag menar, jag kanske vill köra bilen och sen titta i körjournalen. Så som det är gjort här, så fort för varje instruktion så tittar man i körjournalen bara för att man ska få reda på vad som har hänt. Men i och med nu att vi har tillgång till vår en kopia så att säga av en read-only version av körjournalen, så kan jag ju ta och skapa en metod som presenterar körjournalen istället, va? Annat här. Drivers log. Så skickar man en referens till bilobjektet här till den här loggen och så skriver den ut namnet på bilen och loopar igenom körjournalen och presentera entry för entry som finns där, eller post för post som finns där. Så lägger vi väl in en tomrad där på slutet också. Och i och med att vi inte behöver ta reda på allting sånt här nu, så räcker det med att vi håller koll på att bilen bara ska köra. Så vi kör bilen och därefter presenterar den loggen, va? Det var bra det där. Funkar ju. Så har du fått illustrera lite runt omkring det här med privacy leak dessutom. Om man nu vill göra en kopia på den här bilen, va? Hur kan man göra det då? Nu kör ju jag det här i Visual Studio 2017 och den projekttypen som jag har här, det är .NET Framework, men det är bara för att jag ska ha tillgång till klassdiagramdelen. Det är enbart det skälet till att jag har valt den här projekttypen. Ni som sitter och kör Visual Studio Code, ni kan ju inte köra den här projekttypen, för då kör ni någonting som heter .NET Core, va? Förra året när jag stod och pratade om den här grejen, då började jag prata interface här. Det finns nämligen ett interface i .NET Framework 4.6.2, ja, som har funnits med redan från första versionen av .NET-ramverket, som heter iClonable. Och det innebär helt enkelt att då låter man en klass implementera interfacet. Och när man tittar på den här
ett objekt som är instanserat av en specifik typ, och så ser man, aha, det har interfacet iClonable implementerat. Det betyder helt enkelt att då kan jag bara anropa clone, så får jag en kopia på det här objektet. Skitenkelt, skitsmart, va? Så då kan man ju fråga objekten om de har implementera klassen som du är instansierad från. Implementerar du i iClonable? Nej, aha, okej, då kan jag inte kopiera det här på ett enkelt sätt. Gör den det däremot, då är det bara anropa clone, så är det fix och färdigt. Interfacet iClonable finns inte i .NET Core. Eftersom Microsoft numera liksom tycker att det här interfacet är ett skolexempel på hur man inte ska implementera saker och ting i ett ramverk. Eftersom själva interfacet i sig säger ingenting om det är någonting som man brukar på engelska kalla en shallow copy eller en deep copy av objektet. Så därför så rekommenderar man alltså numera då att man, ja, när du kör .NET Core så kan du inte implementera det här interfacet, för det finns inte. Så då säger de andra istället att okej, okay, då ska du skapa en metod som heter copy. Och så ska du väl dokumentera den här metoden copy, om det är en deep copy eller en shallow copy. Och vi ska titta på vad det är för skillnad på de här två sakerna egentligen. Så alltså jag ska ta och lägga till en metod här nu då i klassen car, som heter copy hur som helst. Den måste ju vara publik, annars kan man inte komma åt den. Den ska returnera ett objekt av typen car. Det är väl lämpligt. Den ska heta copy, och vi ska ju inte skicka med några argument när vi anropar den, så därför så behöver vi ingen parameterlista. Och sen så ska vi väl skapa en kopia. Jag väljer att kalla referensen till kopian other. Och sen så ska vi se till att skapa en kopia då. Memberwise clone finns det någonting som heter, nämligen. Och här står det rakt upp och ner. Create a shallow copy of the current object. Så den skapar en kopia av något slag av det aktuella objektet. Och den här metoden, den är protected. Ser man här på den här lilla stjärnan som står precis före objekt, där är symbolen där längst ner till. Jag kan inte flytta muspekaren där, men den är protected, så jag kan inte anropa den här utifrån, utan det är bara inuti klassdeklarationen här som jag kan anropa den här. Return other. Nu får jag ett felmeddelande här, som other här refererar till ett objekt av typen object, eftersom det just är som memberwise clone returnerar, nämligen en referens av typen object. Så jag måste jag då explicit typomvandla den här till en car-referens då. Jättebra, va? Så, nu har jag alltså skapat en metod som innebär att man kan be en kopia av ett objekt, va? Så då har vi skapat en bil, vi kör bilen och vi tittar i körjournalen. Nu vill jag ju skapa en kopia av den här bilen, för den är så fantastiskt bra, den här bilen. Så vi vill ha en exakt likadan då. Så nice, va? Bilarna kan ju inte heta samma sak, så vi får ge dem ett nytt namn i alla fall. Vi fortsätter väl på bilartemat, som Mac får det väl bli då. Oj då, vi kanske ska ge rätt bil rätt namn också då. Sen behöver vi inte ut och cruisa med den här bilen, utan
Vi tar väl och kör den här bara lite grann, så start. Så accelererar väl den då. Go. Direction. Det, då får man ju lite hjälp när man skriver koden här också. Man behöver inte komma ihåg allting i huvudet. Och sen så kan vi ju ta view log på min andra bil här också, va? Så där har vi två bilobjekt, va? Jag har en som heter McQueen och en som heter Mac, och Mac startar vi acceleraren och sen så gör den en U-sväng och så visar vi loggen för den, va? Och det stämmer väl rätt så bra det här. Vi har ju McQueen, va? Och McQueen, den startar ju, den gör ju den här cruising-historien, va? Efter att vi har kört bilen och visat loggen för den så tar vi och skapar en kopia av den här av McQueen, va? Och då blir det ju en kopia av objektet inklusive körjournal såklart. Vi förändrar ju petnamet här från McQueen till Mac, för efter lite längre ner här då hade jag ju skrivit 4 stycken instruktioner där, så då är det ju Mac starts, Mac accelerates och så Mac makes a U-turn. Okej, okay, så det verkar ju som det här funkar bra, va? Sen kan vi väl tycka vad vi vill om man kanske att den här körjournalen liksom följer med över helt oförändrad. Så är det ju. Det som jag har gjort här nu då, det är att jag har... Vi kör först Mac, va? Och presenterar körjournalen. Sen så kör vi McQueen och presenterar körjournalen. Sen därefter så presenterar vi Macs körjournal på nytt igen. Eller McQueens körjournal på nytt igen. Där gick vi in på en sida. Lysande. McQueen har vi alla överst. Med stops och så vidare. Sen så kommer Mac. Så vi skapar en kopia på Mac, va? Och sen så skriver vi ut McQueens körjournal på nytt igen. Och oj. Här blev det ju någonting som inte blev så bra, va? Det verkar ju som att de här två bilarna delar på en och samma körjournal. Jag menar, när Mac skriver till körjournalen så hamnar även exakt samma information i McQueens körjournal som ni ser här, va? Hur kommer det där sig då? Ja. Det som vi har här, vi har ju en referens car, va? Som refererar till ett car-objekt. Det här car-objektet innehåller ju namnet McQueen, va? Och sen så innehåller den ju en referens till ett nytt objekt då som är då drivers log, va? Så det här är ju ett listobjekt som innehåller stringar. Och det här är ju referensen heter drivers log där, va? Och sen vad är det för någonting som händer sen? Jo, på rad 13 där då, så skapas det ju ett nytt objekt. Vi gör en kopia av car. Och då har vi ju my other car som kommer att referera till ett helt nytt car-objekt, va? Och den här heter väl Mac. Och den har ju en referens till ett listobjekt som representerar körjournalen, va? Och den referensen är till exakt samma objekt så som jag skrivit koden. För vi har gjort en shallow copy av vår bil här. Och det betyder helt enkelt att
när vi kopierar den här. Så har jag kört någonting som heter då Memberwise Clone. Det är mycket riktigt, den tar hela objektet och gör en kopia av det. Men problemet är liksom att är det som så att vi, vår typ här som car är då, att den innehåller referenser till andra objekt. Så det enda som den gör det är att den kopierar referensen. Den skapar inte en kopia av objektet som den refererar till. Det blir en grundkopiering, va? Shallow copy. Men vi vill göra en deep copy här. Och för att göra en deep copy så måste vi ju se till så att vi inte tillåter att referensen till listobjektet kopieras. Det kan vi inte göra, utan vi måste skapa ett helt nytt listobjekt som en kopia av det ursprungliga. Och sen så ska vi sätta såklart att vår andra bil ska referera till vår nya, eller ja, kopian på körjournalen, va? Då blir det här någonting som man kallar då en deep copy istället. Vad är det vi ska se till att göra här? Nu är det så finurligt att listobjektet kan jag skicka med ett listobjekt till, så blir det en kopia på det här. Nu blir det rött under drivers log här, men det har att göra med att vi har ju deklarerat den här som en read-only field. Så a read-only field cannot be assigned to except in a constructor or a variable initializer. Det är precis det just som jag har här, va? En variabel initierare. Så jag kan inte ha den här tyvärr som read-only längre. Så därför så tar jag bort read-only här. Men då går det jättebra här. Och nu har jag en deep copy. Ja, det här med smeknamnet då. Jag menar, det är ju en sträng. Och strängare C-sharp, det är objekt, med andra ord, det är referenstyper. Men det är en väldigt speciell referenstyp, för den är ju någonting som man kallar immutable nämligen. Vad är någonting immutable? Så innebär det helt enkelt att då skapas det nya objekt av det. När man gör det med Memberwise Clone i det här fallet. Så det skapas alltid nya strängobjekt när man... Man går aldrig in och manipulerar ett existerande objekt. Utan det skapas alltid en kopia av objektet som innehåller det manipulerade värdet. Men då har vi hur som helst nu då en implementation av vår metod copy som inte är en grundkopiering utan en djupkopiering. Det vill säga alla objekt som vår typ car här refererar till. Returnerar liksom, då blir det en kopia av objekten också. Inte bara av referenserna. Inte så farligt, inte så bökigt, inte så jobbigt. Och det här kan man göra på jättemånga olika sätt. Det här kan man googla på så kommer det konstiga, ena konstiga förslaget upp efter det andra. Men ni kan ju börja fundera på vad händer då om jag har 5, 6, 7, 8, 10, 15 egenskaper. Som är av referenstyp. Eller fält som är av referenstyp. Då måste jag liksom skriva 10, 15 sådana här kopieringssatser. Tänk om jag då har en samling då som innehåller referenser till objekt. Det kanske är tusentals objekt som jag måste kopiera om jag ska göra en deep copy. Ja, då skulle jag nog inte använda mig av den här tekniken som jag har använt mig av det här fallet. Utan då finns det andra sätt att göra på det här. Man serialiserar datat till minnet och lite sådana här grejer. Och serialiserar det sen. Det där finns det rätt så mycket information om. Som det är hyfsat enkelt att googla fram. Det viktigaste är att förstå principen här. Och det här sättet att göra på tror jag det är enklast att åskådliggöra det med. Men nu när jag kör den här då. Ska jag väl förhoppningsvis få ett lite annorlunda resultat.
Ska jag bara plocka fram båda två, tänkte jag. Den som är aktiv nu och som vi har längst till höger här nu då, det är ju den senaste versionen, va? Där McQueen ut och kör, vi skapar en kopia av McQueen så, och sen så kör vi lite med bilen som vi kallar då Mac nu, och då lägger Mac till de sakerna i körjournalen som Mac är ansvarig för, va? Därefter så presenterar vi med McQueens körjournal på nytt igen, och ser vi att det är exakt samma körjournal här som vi hade innan Mac kom med i bindeln, va? Till skillnad mot hur det ser ut här till vänster, där vi har McQueen först och sen har vi Mac, och sen så tittar vi på McQueen igen och då hittar vi att Mac har lagt till entries då. Det här har att göra med att i det vänstra fallet så delar båda bilarna på en och samma körjournal, vilket inte de ska göra, utan det ska se ut så som det gör till höger, va? För det är det som vi har gjort här nu då, vi har skapat en metod som klarar av att göra en deep copy av ett car-objekt. Efter pausen här då så ska vi titta lite på association, eller komposition om man nu väljer att kalla det, men ett generellt annan för en är en association, för till vår fantastiska bil här ska vi utrusta den med en bilstereo, men det gör vi först efter pausen. Så vi tar en paus här på en kvart. Ska vi ta och fortsätta med att kika lite närmare på några andra saker runt omkring det här exemplet. Vi behandlade ju här med privacy leak och deep copy här innan pausen, och nu ska vi väl titta lite närmare på hur vi ska utrusta den här bilen med en stereo, vilket alternativ som vi har egentligen. Så det som jag kommer att göra här först och främst är ju att lägga till en stereoklass såklart. Det är väl så vi får göra det hur som helst på något sätt. Och den ska vara väldigt, väldigt enkel, den här stereoklassen har jag tänkt mig. Så den ska i princip bara innehålla någon kontroll för en volym och att man kan slå på stereon. Så det ska vara den absolut enklaste sorten som bara finns då. Så vi har en klass som heter stereo, vi har ett fält som heter volume som är inte privat såklart, och det inkapslas i en publik egenskap med samma namn. Vi har en get och vi har en set där, och getten returnerar helt enkelt fältets värde. Och setten är gjord så att den kan bara hålla ett värde mellan 0 till 100. Det spelar ingen roll om vi försöker vrida hur mycket som helst på den här volymkontrollen, hur många varv som helst, alltså, så kan vi bara få max 100 i alla fall. Så, och likadant om vi försöker vrida ner volymen, så kan vi bara få ner den till noll och ingenting annat. Den har en copy-metoden här, så vi kan skapa en kopia av vår stereoapparat här. Och eftersom den här inte innehåller några referenser i den här klassen, så duger det gott och väl med en shallow copy, va? Så därför kör vi då bara med memberwise clone här. Och sen så har vi då en metod här som man slår på stereon, eller man slår av den. Och det enda som den gör här igen är att den returnerar en sträng jamming respektive quiet time. En enkel stereo. Hur ska vi få in den här i vår bil då? Ja, vi har två klasser. Car och stereo. Men hur ska vi stoppa in stereon i bilen då? Jag menar, vi har ju lite alternativ här. Vi skulle ju kunna fixa till så att bilen är väl från en stereo, för då får vi tillgång till stereon i bilen, va? Men jag menar, hur begreppsvärldsmässigt här nu, så jag menar, en bil är en stereo, det är det som står där, va? Den här pilen kan man ju läsa ut, är en.
Det är väl snarare som så att bilar har en stereo, va? De är inte en stereo, utan de har en istället. Och då pratar vi om någonting annat istället för arv, som det här är ju. Då pratar vi nämligen om någonting som kallas en association. Och den association som vi ska inte ha ett arv. Utan en association mellan car och stereo ska det bli istället. Och då blir det en pil så här istället, va? En pil på det viset. Sen står det här att det blev en egenskap av det också. För nu genererades det ju upp lite C-sharp-kod när jag gjorde som jag gjorde. Men vi ska ha en association där mellan. Men jag tar bort den där i vilket fall som helst. Och sen så går vi tillbaka till car här. Och så vill jag då skapa en stereo här nu då, som ska vara från en association. Så vi ska väl ha den privat, va? Det är väl inte meningen att vi ska stå utanför bilen och kunna kontrollera stereon i bilen, va? Så då gör vi den här privat. Private stereo underscore stereo. Här har vi nu vår association. Vi ska väl ta och initiera den där också. Så att det verkligen blir en stereo som vi får också. Nu går vi tillbaka till klassdiagrammet här nu då, så kan vi ta och titta närmare på det här. Och sen så konstaterar vi att har vi två fält nu. Dels körjournalen, va? Och sen så har vi själva stereon. Och stereon, den är ju stereo, den är ju av den här typen av objekt, va? Men man behöver inte i ett sånt här klassdiagram visa det här i form av ett fält så som det är gjort här, utan man kan lika gärna ta och visa det här i form av en association. Och då ser det ut på det här viset. Så där ska man alltså ta och läsa ut som att underscore stereo, det är ett fält som är privat, som är av typen stereo. Det här är det som man på ett övergripande namn på det här är det här en association. Ett kanske mer korrekt benämning på det här är att det är en komposition. Så finns det aggregat också. Och så finns det väl lika många åsikter som det finns artiklar angående detta. Hur man definierar en association, en aggregat och en komposition. Så som det ser ut här så är stereon en komposition, men vi kallar den association här hur som helst. Och den här grejen, det kommer ni kanske, eller ni kommer att komma i kontakt med det här i den andra examinationsuppgiften, för där i klassdiagrammet förekommer den här pilen nämligen. Och nu vet ni innebörden av den, nämligen att det här ska implementeras som ett fält. Vilken typ det är, det ges av klassen som pilen pekar på. Om det ska vara en egenskap eller ska vara ett fält, det ges av symbolen här. Nu är det en liten blå kloss där, det betyder ju helt enkelt att det här är ett fält. Och sen så finns det ett litet hänglås där, den där svarta pluppen där, va, som talar om att det ska vara privat. Och sen så har vi namnet underscore stereo här. Så det talar om allt det som man behöver veta här. Här har vi en association. Och så ser det ut då när man implementerar den pilen, va? Den där pilen kan se lite annorlunda ut också. Ponera här nu varför man nu skulle vilja ha det. Men att man kanske vill ha... Jag bara stoppa in vad som helst. Values där. Det som är intressant här nämligen att det är en samling. Det är en array, va? Heltalsreferenser. Om man går in och tittar på det här klassdiagrammet då, så vill jag ju ha det här som en association också. Men jag vill visa den som en samling då. Och då ser vi här att
Då blev det dubbla pilar här, va? Och det betyder helt enkelt dubbla pilspetsar. Det betyder helt enkelt i Visual Studio-världen så betyder det här att vi har en samling, alltså en int array här som values är av. Det är den typen som den är av. Och vad innehåller det här elementet i den här arrayen? Jo, den innehåller int 32 som det heter då, heltalstypen i .NET-världen. Så när det är dubbla pilar så är det en samling. När det är dubbla pilspetsar, när det är bara en enkel pilspets så är det ett enda objekt. Det är så som det ser ut här. I examinationsuppgift 2 så tror jag väl bara den nedre piltypen här förekommer. Det vill säga att det är ett objekt som det är frågan om. Men vi skulle inte ha det där. Okej. Jag hoppas att det är klargjort det här med vad en association är för något, helt enkelt. Det heter alltså att vår typ, vår klass innehåller en referens till ett annat objekt. Det är som en association här. Så den här skulle jag också kunna ta och visa som en association. Alltså att drivers log, den refererar till ett listobjekt. Men vi visar den som ett fält istället. Okej. Då har vi lagt till en referens här. Så när jag skapar en kopia här nu så kommer de här alla bilobjekten eller kommer de här två att dela på en och samma radio. Så ska det ju inte vara, va? Jag är ju tvungen att kopiera här. Vår bilradio också. Så varje gång som vi kopierar en bil, va, så måste vi kopiera dels körjournalen och bilradion också, såklart. Så alla stereo ska vara lika med stereo.copy. Så kopierar vi även bilstereo numera också, va? Bra. Ja, jag hade skrivit den här. Den finns inte på automatik, så man måste alltid alltså skriva copyn här. Och jag nämnde här som alltså det normala traditionella sättet som man nu från Microsofts sida har sett ett felaktigt sätt att göra det på, det är att implementera interfacet i clonable. Och det finns inte längre i .NET Core, det interfacet. Utan istället om man tittar på så som det, dagsläget är i alla fall. Jag menar, det är community-drivet, så vem vet hur .NET Core ser ut om ett år eller två år. Då kanske det finns en sån här copy-metod. Eller den kanske kommer heta deep copy. Och så kanske det finns en som heter shallow copy, vem vet. Det enda som jag i alla fall hur som helst när jag varit inne och läst blogginlägg angående just den här saken, så rekommendera, om det nu var chefsarkitekten på Microsoft för det här, att man gör det på det här viset, sen så skriver man en dokumenterar man metoden och talar om det är en shallow eller deep copy i frågan om. Men man ska helst inte kalla den här metoden clone, utan man ska ta och välja ett annat namn. Och han rekommenderar copy, så det är väl så här det kommer se ut i alla fall i .NET Core-världen, misstänker jag. Men om man menar om en dokumenterare så är det ju XML-kommentarer som det är frågan om. Returns a deep copy of the current object. Så det är liksom ingen snack om vad det är för någonting som den här metoden gör, va? Kanske ska stava rätt också, va? Eller vad man nu vill skriva. Den där grejen är alltså tvungen att skriva. Om man nu vill erbjuda
alltså användare av den klassen man skriver möjlighet att skapa kopior av objekten som instanserar av klassen. Så där, ja. Förhoppningsvis i alla fall nu så ska ni ha på fötterna så ni är klar att tolka det här klassdiagrammet. Och då tänker jag på den här pilen då som går emellan Shape3D och Shape2D som heter underscore base shape. Va? Och så kan ni förstå hur det ska implementeras i klassen Shape3D. Ni ska väl förhoppningsvis utan problem kunna tolka klassdiagrammen här utöver de olika typerna och den här uppräkningsbara typen också, va? Det är ju det som i det här exemplet kallas då direction. Det är ju en uppräkningsbar typ som innehåller egentligen. Istället för att ha fyra stycken separata konstanter så har vi samlat ihop dem och kumplat ihop dem till någonting som man kallar en uppräkningsbar typ på svenska eller inan på engelska. Och det är det som ni har här, shape type. Det ska finnas en uppräkningsbar typ som håller ordning på vilka figurtyper som finns då, rektangel, ellips, rätblock säger man väl på svenska, va? Cylinder och sfär. Men det ska bara vara att tolka de här olika klassdiagrammen och implementera dem. Det här är alltså inget utrymme för egen fantasi överhuvudtaget, utan det här är oerhört hårt styrt i den här examinationsuppgiften. Och följer ni det här till punkt och pricka här nu i de här olika klassdiagrammen och gör det ni ska här, så ska det här vara rätt snart gjort. Men då gäller det att man förstår innebörden av de här grejerna med fältegenskaper, konstruktorer, metoder och sådana här saker, va? Och det är det som den här examinationsuppgiften går ut på att man ska göra. Så det står rätt mycket här, men jag skulle nog vilja säga att det är ännu mer att förstå och sen så är det mindre att skriva egentligen. Den sista examinationsuppgiften är ett helt annat slag, utan där ska ni bara lösa problem och så får ni själva bestämma vilka typer det ska vara. Så den innehåller både analys och designdel, den sista examinationsuppgiften. Och nu den sista examinationsuppgiften här, den kommer ni att känna igen. Jag kommer att presentera den här om ett par veckor. Men det är alltså exakt samma problem som ni löste i den sista examinationsuppgiften i den grundläggande programmeringskursen. Men skillnaden är här att kraven ser annorlunda ut på ett sätt. Nämligen att man ska kunna vara en spelare vid bordet, man ska kunna vara flera spelare vid bordet, va? Ni får inte välja här, det fick ni göra i JavaScript-kursen nämligen. Så här måste det vara möjligt att sitta flera spelare runt bordet. Det här medför att man måste ta hand om slänghögen och lite sådana här grejer också. Och det här gör om han implementerar inte ni det i JavaScript-kursen, då får ni fundera om rätt så duktigt kanske till den här uppgiften. Men här får ni själva bestämma helt och hållet vilka typer det är. Det är väl ni behöver ha minst tre egendefinierade klasser i den här uppgiften. Kommer ni vara tvungna att lära er någonting ytterligare för att kunna lösa den sista examinationsuppgiften jämfört med vad ni kan idag? Nej. Ingen mer ny teori ska presenteras i kursen. Utan nu ska ni ha verktygen där som ni behöver för att kunna lösa de här två sista examinationsuppgifterna i princip. Där kommer bli vissa förändringar i schemat också då. Så
som kan vara värt att vi berör. Det här är ju den här veckan, nu handledning imorgon som ingen kommer gå på. Sen så står det här nästa vecka, den andra i femte. Så är det en peer instruction, den stryker jag, och istället så har vi där, kommer jag ha en handledning. Precis som den ligger på onsdag, kommer den ligga på tisdagen här också. Och sen så är det examinationer då på torsdag och fredag. Fredag står det här från 8, den tiden kommer jag vara tvungen att flytta fram till 10 eller någonting sånt där. Jag kommer inte exakt ihåg hur jag blivit tvungen att förändra det, men det kommer komma ut tider hur som helst för den här examinationen. Men alltså ingen peer instruction i nästa vecka, utan det kommer bli då handledning istället där. Föreläsningen den 9/5, det kommer väl mer eller mindre enbart att handla om att introducera den sista examinationsuppgiften. Eventuellt att jag kanske tar upp något litet smått, vad det nu kan vara för någonting. Men det är det som jag tänkte att vi skulle ta och göra där, hur som helst. Och sen så är det ju inga fler föreläsningar, utan det är handledningar det är frågan om. Och sen sista, eller rätt sagt den första och den andra juni, så är det den avslutande examinationen då. Som då är det ju så enbart alltså på examinationsuppgift 3 som saker och ting kommer behandlas. Det som återstår i kursen, så ingen mer teori alltså. Men förhoppningsvis alltså med dagen här då, så ska ni ha fått lite inblick i privacy leak, hur man löser det. Framförallt innebörden och vad det betyder. Det här med privacy leak, det är ju ingenting som är unikt och specifikt för C-sharp heller, utan ni har mött samma problematik egentligen i JavaScript, men där brukar man inte bry sig. Egentligen, utan där kanske man väljer att inte ha några privata medlemmar överhuvudtaget, utan allting är publikt. Och sen så är det upp till den som använder sig av de olika objekten att hålla tungan i rätt mun, så att man inte liksom förstör objektets status i onödan. Vi har kikat lite på deep copy här också. Skillnad mellan en grundkopiering och en djup kopiering. Va? Utan då kopierar man, förutom själva referenserna, dessutom skapar man kopior på objekten som referenserna refererar till. Och sen så har vi ju framförallt kikat på det här lite med kort och med association. Och alla de här olika begreppen här nu, association, aggregat och komposition, de sakerna kommer ni väl att gnuggas, misstänker jag, i nästa år, va? I läsperiod 1 i någon kurs som jag tyvärr inte kommer ihåg vad den heter. Det var det jag tänkte jag skulle ta upp idag. Tack för idag.